Hej Macke, har du cig? Sorry. Det är ju fan blött. Fan skitsamma, kom och lägg dig. Men Jens, för helvete, kom då. Ska vi hångla nu eller? Titta. Kommer du ihåg strutshalsen? Det där molnet ser fan precis ut som henne. Ja, fast hon hade längre hals och typ smalare näsa. Det där ser mer ut som en kiwifågel eller något. Där då? Kolla! Diana Diarré! Kommer du ihåg henne? Biologiläraren. Ja. Hon hade ju alltid de där fula bruna kläderna på sig. Du var inne på 1800-talet eller något. När hon var ung. Och förresten, såg du Sara där inne? Så jävla nice röv! Alltså särskilt runda jeansen. Jag tyckte att hon ville så här, ta på mig. Det tror jag väl inte. Du vet att hon har kille va? Va? Hur fan lyckas hon med det? För då, hon har varit här i en vecka. Jävlar! Fast alltså Lina, hon är het. Hon är het. Hon kan väl inte ha kille? Eller vadå, hon strulade ju runt skitmycket där inne. Ser du? Där dinosauriet ser ut som du gav mig 2 när jag glömde mitt hemma. Kommer du ihåg? Vadå, har du kvar det? Nej, jag slängde det sen. Men vad fan, det var ju mitt bästa! Men, du är lite sur fortfarande för det där. För Anna vill ju ha mig! Macke the man. Tydligen. Men sen vart ju hon ändå bara töntig och hamnade i den där töntgruppen. På tal om töntgrupp förresten. Hade inte du och Macke och dem någon så här öldrickarklubb? Öldrickarklubb? Ja, men vadå? Alla visste att ni tävlade om vem som kunde dricka mest. Och sen så kom till skolan och var fett bakis. Och ni då? Ni skulle alltid visa er största och bäst. Ni fjäskade alltid för lärarna när ni skulle... Så att ni inte skulle bry sig när ni gjorde massor med dumma, galna grejer som... När ni bröt benet på Didrik. Ja, men du, det var inte vårt fel att han inte kunde hoppa mellan skolan och bibliotekets tak. Vems fel var det då? Hans eget. Varför gjorde ni ens det? Jag vet inte, varför drack ni så jävla mycket då? Det var väl inte så jävla mycket bättre? Vi drack inte alls. Fan. Det var ju länge sedan. Eller hur? Jo. Men alltså, det är en sak jag fortfarande inte fattar. Hur kommer det sig egentligen att du hamnar i den där... Ja, med Erik och gänget? Jag vet inte. Det bara blev så. Hade passat bättre med oss. Har du druckit upp allting som du tog med idag, eller? Jag gav bort det mesta. Ja, men ingen mer barnkalas för dig alltså. Ingen mer kört vinbärssaft. Jag tror nog att man kan bli stor utan att dricka. När jag var liten sa farmor till mig att man kan bli stor av spenat också. Och då seriöst, är det någon sån här som man kan ha kul utan alkohol? Eller vadå? Vem var det egentligen som var med i öldrickarklubben nu då? Man kan ha kul utan alkohol, så jag antar jag tror på det. Du dricker ju nu.
Du är rolig du ens. Ska jag berätta kvällens sanning? Alla tjejer blir snygga när man är full. Det är som att man blir kär. Kärlek är inte bara utseende. Vad är det då? Men man kan ju bli kär på olika sätt. Om man är full så tror man att man är kär. Men sen kan man ju vara kär på riktigt liksom. Du vet. På riktigt. Vadå, har du varit kär någon gång? Ja, fast det var länge sedan. Men vadå, i vem? Varför har du inte sagt någonting? Vadå, vad heter hon? En som jag känner rätt bra i högstadiet. Men vi blev bara vänner. Sen blev det lite konstigt mellan oss. Så vi undvek bara varandra. Ja, men vadå, vet jag vem det är? Känner jag henne? Nej. Vadå, nej? Men då säg, vad heter hon? Men du känner inte den personen. Jag har typ aldrig varit kär någon gång. Inte. Du som har haft en massa tjejer. Vad är det med henne? Fan, det var jobbigt till jag slut. Nu är det tjejer det. Så kan de ju tro att vi... Ja, men du vet. Folk tror så jävla mycket. Jag ska sluta dricka. Ja, men du, det är nog bäst innan du blir alkis. Så här, du hittar ju aldrig det riktiga förhållandet om du inte är full. Så är det ju. Men jag fattar här inne. Hittar du värsta snygga bruden, schysst röv, värsta pattarna. Ni kör hårt och så bara blir det bättre och bättre. Så kommer en liten mini igen som springer ut. Fattar? Du skulle bli skitbra pappa. Så här, typ, ta med barnen till Grönan. Och typ, du skulle ge dem glass utan att de ens grät. Och så skulle du... Du skulle typ läsa skitskifta sagor och bara såhär, vara superpappan liksom. Det låter väl bra? Hallå? Hallå, vad är det? Jag skojar ju bara. Eller nej. Hallå? Vad fan Jens, vad är det? Säg då. Inget. Men jag ser att det är någonting, säg. Det är inget. Okej, okay. Jag svär, jag berättar inte för någon, okej? Okay? Det är din farsa, va? Alltså, jag har typ inte sett dig tillsammans sen högstadiet. Ja. Han har haft lite problem sen... Sen farmor dog. Ja, alltså han bara dricker på vardagarna hos grannarna och... Mamma får sitta uppe med en hink för att pappa får supit. Nöjd nu. Shit. Men alltså... Men kan man typ... Men kan man typ... Finns det typ så här... Heter det? AA-möten och sådana grejer. Vad fan tror du? Vi har gått på flera stycken. Antingen så bryr han sig inte. Eller så blir han bara arg. Ja. Eller så gråter han bara.
Men... finns det typ inte någon annan som kan hjälpa då? Typ någon... psykolog eller något? Mamma tror att det här är bara... en period. Att det ska bli bättre, men... jag tror det kommer bara bli värre. Men... han är ju ändå min pappa. Jag kommer ihåg när vi var på Gröna Lund när jag var liten. Och jag fick... eller, han fick hoppa i vattnet för att jag hade tappat min teddybjörn. Och sen köpte han sockervadd åt mig för att jag grät. Han har förändrat så mycket. Men... jag var så dum. Skulle ha väntat tills han mådde bättre. Väntat på vadå? Du. Det löser sig. Nej, det löser inte sig. Det kommer aldrig bli bättre. Låt mig bli, okej? Okay? Jävla bög. Förlåt. Det var inte meningen. Jag... det bara kom ut. Jag har inte berättat det här för någon annan någonsin. Och... men alltså, det är lugnt. Lugnt. Gud, vad modigt av dig att berätta ändå. Förlåt för att jag... förlåt för att jag tjatar där om alkoholen. Det är lugnt. Men du, har du... har du funderat på... ja. Jag tror inte det spelar någon roll egentligen. Jag tror din pappa älskar dig i alla fall. Men det är fina moln i alla fall. Städa ditt rum. Farmor kommer imorgon.